fadderna och ledarna från de två första lägren. Och vi skulle vilja berätta en dikt till konfirmanden. I Hallandstugan vi myste och lekte inte några golv. Försökte söva er med morfarprosten, men det var inte tyst ändå vid tolv. Vi grillade smörs och lekte 1, 2, 3 rött ljus. Hjärtanen i korridoren var ett trevligt bus. I Armageddon byggde vi en madrasshög och ett av Viktors revben flög. Ledarna vann vattenkriget och Måns Zelmerlöw vann delfinalen. Fast ni var lätt bättre i musikalen. Konfirmander, konfirmander. Nu måste det där jag önskar er Guds välsignelse på er konfirmationsdag.